Då säger vi varmt välkomna till ett nytt avsnitt av 352. Till er som lyssnar så märker ni alldeles strax att vi inte är så många i studion. Jag saknar David, Jesper och Noah, men de är strax tillbaka. Förmodligen är några av dem tillbaka nästa vecka och det var en speciell omgång med väldigt få mål. Väldigt många 0 0 matcher, men ganska mycket intressant som hände. Men i och med att det har blivit lite bortfall och sen finns det ett lag som tuffar på som egentligen är den stora vinnaren den här omgången och det är ju Djurgården. Och därför blev det kanontiming med att vi har fått hit en av Djurgårdens trenare, Thomas Lagelöv. Varmt välkommen hit Thomas! Tack, tack! Trevligt att vara här. Känner du dig som den stora vinnaren den här omgången? Vi vill ju helst att alla andra matcher ska sluta kryss och att vi vinner våra. Så att det var mycket 0 matcher och kryss och sådär. Så det var väl, det var väl en bra omgång på så sätt. Mm. Ja. För er som tittar så kan vi slänga upp resultaten från den här omgången bara så att ni ser. Och ni kommer säkert förstå det i och med att Thomas är här som gäst yes, så blir det eh, ganska mycket Djurgården i det här avsnittet och inte som våra vanliga avsnitt då vi går igenom alla matcher, eller i princip alla matcher och pratar väldigt mycket om de andra lagen. Eh, vi ser att Helsingborg med Henrik Larsson som är nygammal tränare fick seger direkt mot Örebro. Även om det var ett Örebro-mål där på slutet som blev bortdömt. Som blev lite omdiskuterat. 0-0 Östersund, IFK Göteborg. Falkenberg tog en seger mot Elfsborg. Och jag tror det är 15 raka matcher Elfsborg har utan seger på riktigt gräs. Då. Eh, och sen Sundsvall AFC 0-0. AIK Malmö 0-0. Där var det också mycket diskussioner efteråt. Norrköping-Sirius 0-1. Eh, där Sirius eh, har tagit fler poäng på, på bortaplan eh, än på hemmaplan så, så här långt. Och så Häcken-Hammarby 2-0. Var också omdiskuterad eh, match med, med dombeslut där. Och eh, Djurgården-Kalmar 2-0. Jag sa det till dig här innan, att, och, och till de som följer mig på Twitter så skrev jag ju det i, i söndags att, när det var halvtid i Norrköping-Sirius. Nu har jag sett sju raka allsvenska halvlekar utan mål. Där blev det då Filip Haglund, din gamla spelare, gjorde ju ett, ett sent mål där. och Sen var jag då på Tele2 Arena och i runt 80 tänkte jag att nej, men det här blir också en 0, -0 match mm. Men om vi går in på den matchen då... Tur ja, att du inte gick hem. Nej precis, det var en del som sa att håll ja. det borta, eh, kom inte dit. Men, men jag var där och det blev, jag jinxade inte. Mm. Eh, Marcus Danielson och Boja Turay var det som, som gjorde målen. Men eh, vad säger du om eh, matchen? Det satt ju ändå långt inne. Verkligen, jag tycker ändå att vi gör en ganska, ganska okej okay match. Vi har en hyfsad start, saknas väl lite kvalitet ja, i avgörande men kommer mm. ganska bra nästan när Jag tror vi har en 5-6 hyfsade avslutslägen där de hamnar mitt på deras målvakt. Så. Men en period i första halvlek då vi har väldigt mycket tekniska fel och då Kalmar får kontra lite på oss. Men vi behåller lugnet och det är väl det jag är mest nöjd med. Att vi behåller lugnet, stressar inte upp oss fast det inte stämmer riktigt. och Sen kommer vi tillbaka och trycker på ganska bra i slutet på första halvlek igen. Lugnt och fint samlat i halvtid och sen så gör vi som vi hoppas kunna göra. Att vi växlar upp ännu mer i andra halvlek och vart efter Kalmar blir tröttare och tröttare och vi fortsätter trycka på så är känslan bara att det måste bli mål. Till mm. slut, Men det är klart att när det börjar ticka över man känner att nu, nu närmar det sig. Ja, det gäller att behålla fokus och inte stressa upp så Det är väl det som jag tycker vi gör riktigt bra hela matchen. Att vi, vi fortsätter mm. bara måla på och, och till slut så ger det utdelning också. Ja, för det var ett tag där innan Danielssons hörnmål som det är dels en situation i, i, i Kalmars straffområde och det, det kommer skott där mot Herr Johansson som han räddar. Wittri har något skott Nej, där. Man, bra räddningar. Ja, jättefina mm. räddningar. Och då, då kände jag lite att det är väl en sån här kväll då. Där, där bollen vill ju inte in och, och då, då kanske går lite emot. Det kanske det fanns andra situationer, jag vet inte. Men, eh, men, men så kommer det där målet, men framför allt då Marcus Danielsson, nu blir ju han lite rubrikernas man för att han gör mål här. Men jag tycker att, jag vet jag sa det till mina bänkgrannar under hela matchen, att han är ju fullständigt brutal och det är inget unikt för just den här matchen. Men han förlorar ju inte en, en duell och han, det, jag skämtade om det, alltså att så här, det kommer ju vara han som behöver göra det framåt också. Han, han gör ju allting klockrent. Ja, varit jätteduktig jag har sagt det nästan hela våren, att vi tycker att han är en av allsvenskans bästa spelare. Alla. Alla mm. kategorier. Så, ja, det är så bra är han alltså? Ja, jag tycker det är väldigt, väldigt duktig. Sen finns det flera andra väldigt bra spelare av svenska men han definitivt är definitivt en av de bästa. Mm. Och eh, Buya fick också göra mål. För er som tittar då så har vi ju laguppställningen här. Noterar vi då att eh, Vajo står i mål och eh, Astrid Ajdarevic var på bänken. Eh, om vi börjar där med, med målvaktsfrågan så har ju sportchef Bosan Andersson bekräftat då att det har kommit ett bud från MLS på eh, er första keeper Bråtveit. Men att, men, men att Djurgården har tackat nej och att man inte går längre. Ehm, och, och Bråtveit sa ju efteråt att han inte riktigt varit fokuserad. Är det det som var liksom anledningen till att han inte spelade där? Ja, vi, vi pratade med honom under tiden efter uppstarten igen här och att det känns som att han har varit lite splittrad och han har mm. försökt. Han har varit medveten om det och försökt att fokusera men det har det är en ung människa och det är mycket som händer i livet och det har påverkat honom. Så han, han, han höll helt med oss mm. i den frågan, att han, han kände att det hade påverkat honom. Och vi har tre bra målvakter och PK tog det jättebra och stöttade Tommy fullt ut. Och så är det, det, är en, det är en konkurrenssituation om man då inte riktigt är på på sitt bästa. och någon, Oavsett, Det kan vara andra saker i livet som stör en fotbollsspelare. Det är ju människor. Och den här mm. gången var det en, en eventuell övergång. Annars kan det vara andra saker som stör. Att man inte riktigt klarar av att och prestera på toppnivå. Det är bra att man har, har flera spelare i truppen. Det var ju inte så att han var förbannad då att han inte blev släppt? Eller, och att... Nej, det tror jag inte. Alltså, han har skrivit på ett långt kontrakt med Djurgården för att ja. han ser en framtid i, i Djurgården. Så att det var ju såklart plan... Det var ju hans plan han kom hit i våras att han ska vara i Djurgården en längre tid. Men sen är det mm. klart att om, om du blev erbjuden ett välbetalt och spännande jobb i USA. då skulle du kanske också fundera lite tycker att det kanske är ett ballt äventyr att hoppa på. Mm. Så att jag har full förståelse för att det påverkar. Däremot så hade jag hoppats att han hade kanske kunde hålla ihop det ännu bättre så att vi inte hade märkt det i träning utan mm. att sakerna saker han låg och fundera hemma på, på kvällen. Men det är människor det handlar om och då, då kan man påverkas. Mm. Astrid är ju en spelare som berör och som jag tror många djurgårdare är väldigt intresserade av och kanske också lite frustrerade över att varför startar han inte? Och det är mycket snack om att han inte är i form och har han har varit här ett halvår och han har säkert en paycheck som är högre än ganska många allsvenska spelare och man ser ju när han är på plan att han är, man ser ju vilka kvaliteter han har och det är, det är, han rykt, det är liksom hans rykte han har att han har den här höga kvaliteten. Varför kan han inte starta? Eh, han har extrema kvaliteter, det ser man ju när, när, när han spelar. Eh, samtidigt så är, är fotboll en uthållig sport, kroppen måste tåla att du spelar 90 minuter. Och som jag nämnt några gånger tidigare, så att, vårsäsongen var väldigt tuff för vår del. Eh, mm. Framförallt sjukdomar, var det av Astrid det var en av dem som var, var sjuk under en period. Det var väldigt många sjukdomar samtidigt och när vi skulle fasa in Astrid långsamt så Fick han spela lite mer än han egentligen borde under, under våren när det var tätt matchande på grund av att vi hade så mycket sjukdomar och en del skador. Och det, det går ofta i varandra. Har du lite sjukdomar och tvingas du spela spelare som kanske egentligen skulle ha behövt träna någon vecka till innan de ska in i match. Så att, då får du den där snöbollseffekten. Det har väl påverkat att Astrid hela tiden inte har fått tid att träna ordentligt. Blivit för mycket matchande under våren. Mm. Uh, så att uh, han ligger fortfarande lite efter. Och, uh, vi vill inte skynda på det. Nu har man möjligheten att, att inte skynda på den. det är lite längre mellan matcherna. Och, och som matchen var igår så funkar det utmärkt att uh, få in Astrid och kunna växla upp ytterligare i attack. Nu när vi har fler spelare som är friska och bra spelare som kan, kan in och prestera. Mm. Då är det viktigast att spela med de spelarna som vi tror är bäst för stunden. Och så hoppas vi att Astrid kommer att prestera mer och mer oavsett om han spelar 30 minuter eller 5 minuter eller 95 minuter så hoppas vi att han ska fortsätta prestera på den höga nivån som vi vet aldrig alla har och som han har visat i många, många matcher hittills. Nu väntar ju eh, AFC här näst och efter det så är det ju mot Malmö FF. Eh, kanske kommer vara en så kallad seriefinal. Jag kan tänka mig att eh, ni gärna vill se en sån spelare som Astrid då från start mot Malmö. <här> Det ja, hänger på, på hur, hur det ser ut träningsmässigt om, de två veckorna som är kvar till dess. Vi fokuserar på AFC-matchen till att börja med och mm. ska han kunna spela 90 minuter mot, mot Malmö så behöver han ju träna bra i den tiden som är, som är fram till den matchen. Vi, vi fokuserar på AFC så länge så får vi se mm. till Malmö-matchen vilka som är tillgängliga och i bra form. Då. Mm. Om vi tittar på tabellen då så är ju Djurgården efter eh, 13 omgångar Serie två. det var ni även in, inför den eh, omgången. Men eh, den här resultatraden imponerar ju väldigt mycket på mig med tanke på att ni kommer in som ny och Ni har varit ungefär ett halvår i, i Djurgården och, och eh, eh, så snabbt tycker jag det, vet jag, det har vi pratat om tidigare här, alla i, i panelen har varit imponerade över att ni, ni har fått som fart på laget så, så tidigt. Hur ser du själv på den här succén? Nu, nu är det ju 13 omgångar till, det är många omgångar som ska spelas men ändå. Ja, nej men eh, som jag sa, det har varit en stök i vår men jag har haft att använda mycket spelare men samtidigt har det varit hela styrkan och det har jag haft att jobba mest med, att få ihop en, en, en stark grupp. Ett, en stark eh, samling ledare bakom laget som alla drar åt samma håll och en stark grupp med spelare som drar åt, eh, drar åt samma håll allihop och det, det har vi haft nytta av under våren när det var tufft. Och, det kommer vi behöva framöver också. Det är en lagidrott vi håller på med. Det hjälper inte att ha x antal bra spelare. De måste göra saker tillsammans. Mm. Så att... Vi känner att det finns mycket, mycket mer att ta av. Självklart. Det tycker väl alla, men... Vi hade en bra, bra vinter framförallt. Kände vi. Och sen när Allsvenskan väl drog igång då blev det ganska snabbt hattigt. Och då, då handlar det om att jobba hårt och få saker att fungera. Och där hade vi väl ett par, ett par matcher där det var jobbigt och det var mycket lärdom, att var inne på, mot Kalmar att när det inte riktigt stämmer, vi måste mm. acceptera att Kalmar de har jättebra spelare. Ja. De kommer ha perioder i matchen då de får det på sina villkor. Att inte drabbas av panik då, att, ja, men då får man lugnt och fint se till att hålla ihop som ett lag och jobba hårt och ta sig tillbaka in i matchen. Mm. Det tycker jag har blivit mycket, mycket bättre på under säsongen. Det är ganska få lag som kör över sina motståndare 90 minuter. Man kan, inte, man kan gå in och hoppas att det ska hända ett par gånger per säsong. Men mm. det är inte så många gånger det kommer hända. Utan det handlar om att göra rätt saker tillsammans och jobba enligt de principerna som, som, vi, som vi kommer överens om tillsammans. Nu är det ju så kallade silly tider mm. även om det svenska fönstret inte har öppnat. Nu är det ju skönt för, för dig och Kim Bergstrand att ni slipper vara sportchefer som ja, ni det, var i, i Sirius. Men det är ju eh, många som undrar och eh, ni och tillsammans Bosse har ju uttalat er lite om att ni ska titta på kanske lite offensiva kraft. Man kan ju gissa att eh, det kanske jobbas på anfallsnamn med tanke på att det bara finns då Turay på lån och så Adam Bergmark Wiberg där, där bakom som renodlade forwards. Är det det du och Kim känner att ni behöver? eller vad, Om du tittar på truppen, vad skulle ni behöva spetsa till med? Eller är den perfekt? Mm, vi, vi har sagt att vi, vi jobbar med de spelarna vi har. Sen diskuterar vi och Bosse självklart löpande hela tiden vad det finns för intressanta spelare som vi tror skulle kunna göra nytta i Djurgården i framtiden. Det spekuleras mycket i det. Vi, vi vill ha spelare som är flexibla och kan spela på många olika sätt och gärna på flera positioner. Um, jag har inte så mycket mer att säga om, om den, om den. Så ja, Vi tycker vi har väldigt många bra spelare, men att mm. någonting händer i en grupp, det tror, jag, det tror jag är bra, även om det inte känns som att det är akut, att vi behöver ha någon spelare in. Men det skadar aldrig med lite lite nya spelare in, för ofta tar det lite tid. Det inte alla som kliver in och levererar från dag ett, så ofta är det ganska bra att man fyller på någon spelare hela tiden så man kan växa in i gruppen och i laget och spelsättet. Sen har det alltid nästa väg, att det är ofta några spelare. Även om vi tycker att vi har en väldigt bra grupp som trivs bra tillsammans så kommer det alltid dyka upp någon spelare som kanske behöver en annan utmaning, som har spelat för lite eller så är det någon som, som är bråtvis, eller plötsligt kommer ett bud på en spelare, så då måste man någon innan den anledningen. Men vi känner inte något så här jättebehov, att vi måste ha in någon spelare för att vi ska kunna, kunna hävda oss under hösten. Nej. En spelare som inte fått spela så mycket är ju till exempel Dennis Kosica. Ja, han, han är väl en sån som förmodligen hade hoppats på mera spel speltid innan säsongen. Och så, så att det, det finns flera spelare. Det är skillnad om du är, om du är 19 eller 25 och får lite speltid och, och sådana saker. Och vad, och vad det beror på. Så att, det, det, det kan säkert hända saker åt bägge håll. Hur ser du då på, om vi, nu har vi tabellerna framför mm. oss, eh, som sagt i knappt halva serien spelad. Mm. Men eh, hur ser du då på, det är Malmö i topp och, och ni och Djurgården och AIK-Häcken, Göteborg och så har du Norrköping-Hammarby där. Eh, hur ser du på den här toppstriden? Ja men tabellen ser väl ut ungefär som, eh, <laughs> som, som det pratas om på förhand att mm. Malmö och AIK, de ska vara topp tre och sen så är vi ett, ett helt gäng med, med lag som, som vill vara med och slåss om Europaplatserna. Då Djurgården, Häcken, Norrköping, Hammarby, Elfsborg med, med flera. Så. Så att det är väl ungefär som väntat. Mm. Har du eh, märkt av några liksom, tendenser i Allsvenskan det här året som är annorlunda? Eller de senaste åren? Man har ju sett att ja. fler lag har börjat spela lite olika än det traditionella. 4, -4 My till exempel? Mycket mer flexibla lag, i olika med, både mellan matcher men även under, under matcherna. Och som du säger, man har olika sätt att anfalla och försvara. Så att det, är, det är mycket mer flexibel fotboll, definitivt. Um, kan vi ha mer tendenser? Mm. Nej, jag vet inte om jag vågar uttala mig så mycket tendenser. Men, du får hjälpa till, du kanske har något som kan hänga på. Men, ja, men tycker, du att, ja. tycker du att det blivit liksom, blir det bättre kvalitet för varje år? Generellt? Ja, generellt tror jag. Sen kan det säkert, vet, två steg fram och ett tillbaka emellanåt, så. man tycker att oh jäklar vilken sprudlande allsvenska det var, det var ja. i år. Och så, så. Men nej, kvaliteten, det tycker jag blir bättre. Och det visar väl också att spelare från Allsvenskan mm. är, är mer och mer attraktiva ute i Europa, att värva spelare. Eller sälj från Allsvenskan ut i Europa för, för hyfsade summor nu för tiden. Jag kan väl känna att det, när jag sett de senaste säsongerna inkluderat den här att det är fler lag, inte bara topplagen som på något sätt vill äga frågan i matcherna. Alltså de vill driva sitt spel och, och det är inte bara backa hem och tjonga upp den. Utan det är ganska många, alltså jag menar Sundsvall ligger på en kvalplats nu, Helsingborg ligger där i Kalmar. Eh, Östersund ligger ganska långt nere, mm, men de vill ändå alltså, ska man säga, spela fotboll. De, de är inte bara brunka. <laughs> Nej, jag tror också det är en planfråga. Om du tänker Allsvenskan ja. på några år tillbaka. Så nu, nu spelas nästan alla allsvenska matcher med något mm. undantag ibland kanske framförallt tidigt på våren sådär på, på bra, bra underlag. Sen kan man alltid ha den här debatten med om det ska vara konstgräs eller naturgräs. Det allra trevligaste är såklart en, en bra naturgräsplan. Men mellan en, mm. valet mellan en dålig naturgräsplan och en konstgräsplan så väljer jag konstgräs alla dagar i veckan. Mm. Ja du gör det? Ja definitivt. En dålig naturgräsplan det är värdelöst. att någonstans så de flesta matcherna spelas på bra underlag och då, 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 då finns det större möjligheter. Det är mindre att vinna på att bara vara destruktiv. Det är mycket svårare att bara vara destruktiv. Så att Jag tror att det har en planfråga också, att planerna är bättre. Då, då lönar det sig att, att vara mer kreativ med bollen. Apropå konstgräs så har ju mattan på Tele2 fått en del kritik. Nu får du... Jag påminner mig här om den kanske har bytts ut de senaste åren. Ja, det Men var väl liksom för några år sedan. Ja, vi tycker att den är, är bra. Jag har inte hört något gnäll. Ja. Men sen, som jag sa, det är klart att många och jag är en av dem också som föredrar en, en, en perfekt gräsplan. Den, den luktar ju mysigare om inte annat. Så, liksom. så, men eh, Tele2-mattan som den är nu sedan den så är, är jättebra att spela fotboll på. Mm. Ja precis, Nej, vi ska inte gå in på, på den debatten. Du har ju sagt vad du tycker. Ja. <laughs> eh, eh, så. Men du, jag tänkte om vi, eh, om vi backar bandet lite. När, eh, hur det gick till när, när Bosse, eller? Djurgården då framförallt? Mm. värvade dig och Kim Bergström? Ja, det var väl... Eh, eh, fick vi fick väl frågan, Han, Bosse väntade ut eh, tills vi var klara för... Tills vi var klara för... Hade räddat kontraktet med Sirius, då fick vi väl ett samtal ganska omgående efter att vi hade räddat kontraktet förra hösten. Och, ganska, ganska snabbt, vi hade pratat om det Kim och jag tidigare, att eh, Bosse och Henke är den typen av människor skulle man gärna vilja jobba med. Så att ganska snabbt så kände vi att det, det var läge för en ny utmaning. Mm. Så att det, det gick väldigt fort efter att du väl fick frågan och pratade igenom det och, och enas om att det var, nog, det var, nog, det var läge. Mm. Du och Kim liksom, sitter ni ihop? Eller Nej, jag drömmer jag du inte. också kanske om att, ja. så här, nu är har du precis kommit till, till Djurgården, mm. men att kanske gå liksom en solo-karriär om man säger så? Nej, jag vill jobba ihop med folk oavsett. Det är inte bara jag och Kim. Vi har alltid en, en stor ledarstab som, mm. som vi jobbar i, ihop med. Alla är viktiga. Eh, så. Men eh, Kim och jag sitter inte ihop på det viset. Så däremot så har vi ju jobbat ihop i flera år, suttit mitt emot varandra och, och ältat saker. Så att, eh, vi är ganska samspelta på det viset, man vet ungefär hur den andra tänker och agerar i olika situationer. Mm. Så, men vi, vi är inte så sam... det är inte så att vi hänger med varandra på fritiden hela tiden, för vi hänger hela dagarna så det är mm. ganska skönt att slippa honom på kvällen. <laughs> så. Mm. Och är ni väldigt olika som tränare och personer? Ja. Ja, det är vi definitivt. Vi kommer från liknande bakgrunder. Så, liksom. mm. Svensk medelklass och har vuxit upp i Stockholmsområdet. Och så. Så att vi har vi lika... gått på universitet och högskola och haft jobb innan vi hade en, en proffskarriär i slutet. Vi var amatörer när vi började spela fotboll och hade jobb på sidan och allt sånt där. Så vi har ganska lika bakgrund. Så. Men sen är det klart att vi är olika i temperament och hur vi, vad vi har för för spetsegenskaper och det, det är bra om man ska jobba tillsammans så att man inte är, är för lika. Så. Du beskrivs ju lite som en eh, klassisk fotbollsnörd om man får säga så. Är det, stämmer det? <laughs> ja, det måste jag erkänna att man har blivit. Jag var absolut ingen fotbollsnörd som spelare. Då gick jag hellre på rockkonserter när det var ledig kväll och de andra okay. satt hemma och kollade på Champions League. Då hängde jag på någon rockpub någonstans. Liksom. Så right. att, då jag, inte, jag trodde aldrig jag skulle bli tränare innan Ja, När jag började närma mig 30 så började jag kanske någonstans började tycka att det här var rätt kul. Vad hade du för planer då? då? Nej, Jag pluggade till civilingenjör och tänkte att ja. man skulle liksom skönt, skönt att slippa det här mm. fotbolls, fotbollslivet en stund med, ja. med, med resor. Gör något vettigt? Ja, men lite så. Växa upp någon gång. Men sen så, jag ser charmen man blir lite äldre själv och kunde se de här yngre spelarna som kunde komma med ett och annat tips och där som, mm. som rutinerad spelare. Och jag tycker det var rätt kul det här med att se utvecklingen på unga spelare, hur snabbt det kan gå för unga. Så det var mer det som drev mig in i tränar, tränarbanan än äh, en, äh, drömmen om att bli en fotbollstränare. Det var mer att få jobba med, jobba med utveckling så. Och jag är väl fortfarande lite åt det hållet, men sen, jag kommer inte få jobba med att utveckla spelarna och spelet. Så. Mm. Om vi inte vinner några fotbollsmatcher. Så det ena, det ena kräver ju det andra. Liksom. Ska jag få hålla på med det här så måste jag se till att Djurgården vinner emellanåt också, annars så kommer jag inte få göra det ja, För Det, det har, har jag också hört, att, just det här, att mm. du brinner för lite extra, just därför för att utveckla unga spelare. Ja, det också, men och även, även spelet så liksom, att ja. Hur kan vi bli bättre? Mm. Vinna. Vi vill ju vinna varje match, så då får man ta till det som krävs för att vinna. Men... Jag är inte nöjd bara med att vinna, jag vill att vi ska spela en så bra fotboll som möjligt. Så att någonstans så... Eh, fotboll blir ju... En enstaka match kan gå lite hur som helst. Mm. Det är väldigt mycket slump. Det är domare, det är stolpe in, stolpe ut, det är skador, det är väldigt mycket som kan hända i en enstaka match. Men över tid så blir det någonstans, gör vi saker bättre och bättre, alla i, i klubben, i Djurgården, hela tiden. Gör vi saker bättre och bättre varje vecka så kommer vi förhoppningsvis vinna fler och fler matcher. Det är lite som det där om du går med din hund på, på en promenad i parken och så släpper du lös hunden och promenerar genom parken. Så ja, hunden kommer springa hit och dit genom den här parken men den kommer följa dig och hitta ut på andra sidan. Så i slutändan så pekar det åt rätt håll om man, om man gör saker. Men den enskilda matchen den kan gå lite hur som helst faktiskt. Så är det. Hur skulle du beskriva din fotbollsfilosofi då? Den där frågan har man fått hundra gånger och fortfarande <laughs> inget svar på. Alltså, är, alla lag är så, så flexibla och, och fotboll är ganska komplext nu. Men... I grunden grund så alltså är, är vi ju lite passningsspelsnördar både jag och Kim. Så. Men passning, passningsspel betyder inte att man behöver passa bollen 3 meter. Man kan mm. passa bollen 43 meter också. Men ett effektivt byggnad med ett effektivt passningsspel. Vi håller på med mycket akademiövningar fortfarande på, på seniornivå. Mm. Grundläggande övningar för att passa bollen och hur man öppnar ytor och skapar vinklar. så det är lite... Passningsspelsnördar, men först lag, lag, lagspelare behöver man vara. Om man inte sätter laget främst då kommer man inte bli så, så långvarig i, i ett lag som tränas av Bergstrand lagerlöv. Så det är inte så mer komplicerat än så. In bakom motståndarna med kontroll. Mm. Kan vi inte det så försök passera en lagdel. Kan vi inte det, ja men då gäller det att flytta på motståndaren. Och sen så börjar vi om från början och försöker igen. Det är så mycket mer komplicerat än så behöver anfallsspelet inte vara. Och, så att, ja, det är ingen sån här fantastisk eh, filosofi som vi, vi pratar vitt och brett om. Utan ganska grundläggande, enkla saker, enkla principer som, som alla... Behöver vara så samspelad som möjligt i det. Det är det som är konstigt i fotboll, att det är 11 stycken. Mm. Så att det är det som är själva kruxet i fotboll, att vara så samspelta som möjligt. Klara av att läsa av varandra så att alla tänker samma sak. Så inte du tror att nu är vi i den här fasen och börjar jag syssla med något helt annat än vad alla andra gör. Så vi, vi är inte så högt högtravande fina ord för vår fotbollsfilosofi faktiskt. Enkla fotbollsarbetare? Ja, lite så. Mm. Mm. Ja, för det intrycket jag har fått av, äh, av spelarna i, i, i truppen är att de är, de är väldigt nöjda med, med er och att det är väldigt tydligt. så. Du nämner att ni, ni gör liksom ganska många akademiövningar. Och det är, Därmed också väldigt, väldigt tydligt med hur ni vill spela. För det tycker jag man märker i matcherna också. Att Det är nästan så att spelarna kan gå lite i blindo för att de vet att bollen kommer där. Eller, jag vet att jag har den här gubben som kommer bakom mig. I andra upplagor av, av Djurgården, utan att nämna några, mm. några tränare, så kan det ibland ha sett ut som, utifrån, att det är lite så här, vad är ramarna här? Vad är direktiven? Det får bli lite som det blir. Det upplever jag inte är nu. Ja, vi försöker väl ha ganska få enkla grundprinciper. Sen har vi ett dokument med en massa olika saker som, som vi har för att påminna oss själva. Men det behöver inte spelarna kunna allting utan till och med att de vet de enkla principerna och vad vi letar efter. Sen väljer alltid spelaren, bollhållaren är liksom kung, men som säger, han ska, ha, han ska veta att fan i det här läget då, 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 borde, då borde jag ha ett av de här tre alternativen och sen är det upp till mig att välja. Så att Fotboll är mycket frihet och det gäller att lösa situationer där ute men man behöver vissa, vissa grund, grundprinciper att förhålla sig till. Mm. Jag tänkte på det här med, med utveckla spelare. Mm. Det Tidigare år i, i Djurgården, ganska långt tillbaka, så har många utifrån kritiserat Djurgården för att det är väldigt få egna produkter som, som kommer fram. Men nu ser man i alla fall att det finns en del Sen om de är egna produkter eller inte, men de är väldigt unga i alla fall. Jag tänker på till exempel målvakten Jacob Widell Zetterström, Alexander Abrahamsson, Oskar Pettersson, Hampus Fundell, Oliver Granberg till exempel. Om vi börjar till exempel med målvakten där, Zetterström har fått ganska mycket lovord. Är det... alltså ibland så är det så att man ser de här unga och så mm. pratas det om att jo, men de där kan bli något och sen försvinner de och så ser man dem i division två och sen vad händer med honom? Ja. Men om vi börjar med till exempel med Jakob Sättström där, är det, liksom, är det Allsvensk målvakt i Djurgården om någon, någon säsong eller två? Ja, tyvärr drabbades han av en hjärnskakning här i våras och mm. har haft, haft lite problem sedan dess. Vi får bara hoppas att det, att det går väl i, i slutändan så alltså att han kan börja träna och, och spela fullt ut inom, inom en hyfsat snar framtid. För nu har han fortfarande haft lite problem efter den. Men det är, han, är, han är en talang utöver det vanliga, verkligen. Så. Men ja, vi får se vart det tar vägen. Så. Men Talang, han, han har i varje fall allt som krävs för att bli en, en riktig toppmålvakt, definitivt. För ni, ni har ju också haft vana i Sirius då att kanske... Att ni, ni får, nu är jag lite taskig mot spelarna mm. i Sirius, men ni, ni får jobba med det ni har på något sätt med tanke på den ekonomin och, och sådär. Och, eh, slussat fram en del unga spelare, sen finns det några gamla rävar också. där i, Som Busch till exempel. Ja, ja. Men, de han var ung en gång han också. Ja, precis. <laughs> nu är han ja. lite kämpig, han ja. gör det bra fortfarande. Mm. Men, alltså, de här spelarna som jag nämner, har de någon verklig chans att liksom få allsvenska minuter? Hampus Finndell har vi i och för sig sett en del. men... Ja, men det, det har alla, men som vi säger, vi vill helst inte att uh, unga spelare knackar på dörren. vi vill helst att de sparkar in dörren. Mm. Lite så, det är unga spelares uppgift att någonstans se till att vara bättre än de etablerade, varenda träning. För vi älskar att få sp och spela unga spelare. Om valet är mellan en ung spelare och en äldre spelare som är ungefär är jämnbördiga då tror jag alla tränare spelar den yngre spelaren. Mm. Men uh, man kan inte gå runt och vänta på sin chans. Många har den tron att ja, men jag, är här, jag är här nere någonstans. Ja men om han blir skadad, ja, men då får jag chansen. Nej det, är, det finns ingen natur, du behöver visa varje dag att det är du som ska få chansen att vara bättre än han som spelar. Det är ju det som är lite charmen med fotboll, att det är, du konkurrerar. Sex dagar i veckan så konkurrerar du med dina lagkompisar och sen den sjunde då spelar ni ihop helt plötsligt för att slå Kalmar. Så att det, det finns en inboende konkurrens i ett lag samtidigt som man jobbar väldigt hårt tillsammans mot ett, mot ett gemensamt mål utöver hela, hela säsongen. Så att, det finns chans för alla unga spelare. Och vi, både Kim och jag kommer från den miljön. Jag började o, o, utveckla, utveckla spelare i, i Väsby där med väldigt unga spelare. Och Kim har ju fem år, tror jag, ansvarig för BPs eh, juniorlagakademi. Vi älskar att jobba med unga spelare. Men det är någonstans, det, de behöver själva. Vi är inte där för att träna dem, vi är där för att väg, vägleda dem. Det är de själva som ska träna sig själva och utvecklas. Vi är där för att erbjuda möjligheter. Det där är ju vara, en klassisk grej, man, man hör att coacher. Att han fick aldrig chansen. Nej. Tog han chansen? Precis. Eller... Det ingen kommer bara få chansen utan du behöver mm. visa. Men Det där måste ju också vara, det där är ju en nyckelfråga såklart i, som, som, som tränare, hur man det finns ju liksom inget mätinstrument. att Nu har han bockat av, nu är han en Nej. startspelare. Utan att Det är någonstans ni måste värdera i träningen ja. såklart. Då, att, ja, men, är han tillräckligt bra nu då? Och det är måste så, ju vara jättesvårt. Ja, och det är, en naturlig, det är en naturlig utslagning i det där på något sätt. För att, en, en ung spelare, så länge, så länge han utvecklas och går framåt Ja, men då kommer han ju snart vara en etablerad allsvensk fotbollsspelare. Eller så stagnerar det hela och ja, då behöver den här spelaren kanske en annan miljö. Han behöver spela som du säger, ett par år i division 1 för att sen kunna vara tillbaka där. Jag tror snittåldern eh, för en allsvensk debutant är ju någonstans uppåt 23 eller något liknande. Tror jag. Någonstans... Är inte det lite sent om man jämför med... Jag vet Nu har inte jag siffrorna <coughs> på andra större ligor i Europa men... Men jag tror det dras upp en hel del av att när ett lag som... När vi gick upp i allsvenskan med Sirius, ja, men då hade du en hel hög med 30-åriga allsvenska ja. debutanter. För att alltså, ja, är det, med? Medan det är klart att spelare som kommer upp genom allsvenska klubbars ungdomsverksamhet, där är ju inte snittåldern kanske 23, utan där, där är den väl lägre. Men någonstans så, det, det där justerar sig naturligt. Att, så länge man utvecklas och tar steg i träning och, och match så kommer man snart vara etablerad på allsvensk nivå. Eller så behöver man en annan miljö. så att det, brukar, det brukar lösa sig. Om vi tar det till en större fråga då med svensk fotbollsutveckling. Vad skulle du säga är liksom nyckelfrågorna där för att driva svensk fotboll längre och komma lite närmare ja, de större att... ligorna? Du får inte svara ekonomi då. Nej, nej, men för det är klart att äh, pengar vinner ju, <laughs> vinner ju titlar allt på det är väl som du kring Allsvenskan är det mesta rätt positivt eh, på så vis att känslan är att intresset kring Allsvenskan är, är fortfarande stort och sista åren så har ju svenska klubbar faktiskt varit ute i, i Europa och, och, och inte bara åkt ut i första eller andra kvalomgången utan varit inne i gruppspelen i, ute i Europa och det, det känns väl rätt rätt positivt överlag. För det, jag tror att det är mycket det som krävs, att man hela tiden har lag som är med där ute. Och det är bra att det är flera lag. Eh, sen är ju Malmö i att skaffa sig, genom ett väldigt, väldigt bra arbete, och skaffa sig en, en särställning. Eh, men jag tror för svensk fotboll är det ju... Jag tror det är bra att, att det är flera lag som är där ute och hugger. Eh, det finns risk för att man tappar intresset om, om Malmö vinner, vinner SM-guld tio år på raken. Det är bra om det finns klubbar som kan utmana och då krävs det att, okej, okay, om ett lag tar sig ut, att det är flera. Så att, ja, jag tror att kontinuitet i det, att man inte, att man inte tappar. Det, det, och då, och det, då är jag i tillbaka till ekonomin, då, för det kommer ju generera ekonomi. Om, om svenska klubbar tar sig ut i, i gruppspelen i Europa år efter år så ja, inbringar det en massa pengar, vilket möjliggör bredare satsningar såklart. Så att, det, det kanske är pengar det slutar i ändå. Då. Det är väl oftast det. Men om man skalar ner det till liksom, typ, mikronivå. Vad skulle du säga är det viktigaste man behöver utveckla i Sverige? då? Är det speluppfattning eller är det maxhastighet eller är det teknik? Eller... Finns det något sånt du ser eller är det bara att koka ihop det där till en helhet? Ja, alltså, fotboll är komplext. Du behöver jag alltid... Men det är klart att... Äh, att äh... Du kommer, inte, du kommer inte ut i Europa om du inte har fysiken på plats. Alltså, du behöver vara snabb och uthållig. Det är, jag bara titta på... I Allsvenskan så... Malmö FF, spelare för spelare, så är de ofta... De har lite bättre teknik, är lite starkare, lite snabbare. Om det blir för mycket man-man-spel i matcherna då, då slutar det ofta med att Malmö kommer vinna matchen. Medan när Malmö är ut och spelar i Europa, helt plötsligt så... Ja då är de inte starkare och snabbare än sina motståndare längre. Så att, Det är klart att fysiken är en otroligt viktig, viktig del av det. Men eh, jag är ju spel, spelförståelsenörd så jag, jag skulle säga spelförståelsen, att den tyvärr lätt glöms bort. Framförallt tack vare att vi ser väldigt mycket fotboll på tv nu för tiden. Mm. Vilket gör att då följer tv kameran följer bollen väldigt mycket och många blir... Jag tror många fotbollsspelare som tittar på fotboll, det finns lysande undantag såklart, men att man följer bollen för mycket och inte ser, inte ser helheten. Det är ju jättevanligt spelare som står och är, är helt passiva när, de inte är, när inte bollen är i närheten. Och agerar för sent och så. Så att, spelförståelsen tror jag är, är, är eftersatt såklart. Mycket tack vare tv merit att det blir väldigt ja. mycket. Man ser Messi dribbla av fem spelare men man ser inte allt annat som händer för att Messi ska få bollen i det här läget när han kan dribbla av fem spelare. Nej, och det, det, jag tror att nästan alla håller med om att det är stor skillnad att följa, alltså även för en enkel lekman, att följa en fotbollsmatch på, alltså på plats ja. än att följa på tv. Du får en helt annan bild. Det tror jag nästan alla håller med Men jag tänkte på det, när du tittar på fotboll på tv. Tittar du på ett annorlunda sätt än gemene man? För att jag tänker så här, jag till exempel sitter och kollar en Champions League-kvartsfinal. Mm. Då följer jag ju bollen ganska mycket. Men sitter du och liksom typ nästan tittar på så mycket det går på andra delar? Ja, lite olika. Jag tittar mycket, mycket Superettan och Allsvenskan såklart. för en del ja. av mitt, mitt jobb Så att hålla koll på spelare och även motståndare. Och så så att det kollar jag väldigt mycket på. Och då är det ju mycket mer analysglasögon på. Mm. Sen när man sitter och kollar på en Champions League-match, då kan det mer vara avkoppling. Men däremot så tittar man efter lite intressanta saker. Sådär, så när jag sitter på de matcherna ser jag det mer som inspiration. Mm. Alltså, så man, vad gör de bästa? Finns det någonting här vi kan lära av? Men då är jag inte lika superfokuserad utan då Nej. blir det mer man upptäcker att Det där var lite intressant. Spelar de så där idag? Och så fokuserar man en stund. Men det är inte så att jag går och sätter mig och bänkar mig framför Tottenham Liverpool och tänker att jag, nu ska jag hålla koll, Björn, koll på allt som händer här under 90 minuter. Men då är det mer avkoppling och inspiration. Finns det någon Tränar du utomlands eller ett lag som du inspireras extra mycket av just nu? Nej, det ska jag inte vilja säga. Jag tycker det är lite intressant generellt att det händer, att det händer saker i fotboll. Vart, ja. vart, olika, vart olika, olika lag och, och så är på väg. Det är klart det är, Svårt att inte, inte säga att en sån som Pepp har betytt jättemycket för liksom att fotbollen har tagit vägen. Men det är så många andra tränare så det är så lätt att snöa in på honom. Det är så många andra tränare som är duktiga och lag som, som vinner fotbollsmatcher på olika sätt. Atletico Madrid är ju nästan som en sekt mm. <laughs> på något vis. Liksom sådär. Det är ett fantastiskt, fantastiskt kollektiv. Så att, nej, ingen, ingen som som vi sätter på piedestal och det där är det mest intressanta. Jag tycker det är, det är kul att se från olika saker vad man, vad man kan, kan lära och ta med sig. Jag tycker lite varför, om de bästa kan, varför skulle inte vi kunna? De, de möter ju bättre försvarsspelare än vad vi gör, så varför ska inte vi kunna liksom lära av de bästa? Man mm. behöver inte bara acceptera att visst, de, de är förmodligen lite bättre, men man kan fortfarande lära sig mycket över det. Och du och, och eller Kim då är iväg ofta? Så för det har man ju ibland att en del tränare åker på liksom, studieresor till Italien, eller Spanien, England, Holland. Alltså. Ja, tyvärr alldeles för lite, det skulle jag vilja göra lite mer av. Men det var en tendens att inte hinna med sånt där. Vi gjorde det inte på slut i Sirius. Men i Sirius så hade vi alldeles för många kepsar på oss. Vi jobbade alldeles för mycket. Så man hade inte tid. Ja, då gjorde och... ni allt? Ja, knappt tid. Nej, det fanns andra som gjorde saker i klubben också. Men vi, I och med att vi var de enda nästan som hade erfarenhet från verksamhet så fick vi med och peta väldigt mycket och gjorde väldigt mycket saker. Och så resursbrist såklart så att man fick göra mycket. Men på slutet fick vi i alla fall åka iväg efter säsongen på någon resa varje år med övriga ledare och liksom någon sorts... Både för att umgås men även för att liksom försöka få lite inspiration någonstans. Men... Nej, lite för dåligt med sånt. Får se om det kan bli mera tid nu när man bara har ett jobb att sköta. Så att, mm. hoppas det kan bli lite mer tid för sånt mer inspiration genom att titta på vad, på vad andra gör. Och sen läsa mycket, inspirerande saker som andra gör. inte bara fotboll. Liksom. Det, andra. det finns massa, massa bra ledarskap och, och, och snappa upp på andra platser i samhället och, och i världen också. Så Sånt inspireras man ju av såklart också på andra, andra platser än fotbollsplanen. Mm. Är det skönare nu än vad det var i Sirius? Jag kan tänka mig att det finns liksom både positiva och negativa delar av att vara i en mindre klubb med mindre resurser. Då får ni ju liksom, jobba arslet av er. Mm. Nu, kan, nu finns det liksom en, en, en sportchef som gör och det finns mer pengar i, i Djurgården och, och så där. Och ni är säkert större team runt er. Och så där. Men är det bara positivt? Jag kan tänka mig också samtidigt i en mindre klubb, att det är kortare beslutsvägar? Ja, nej, men det finns ju för och nackdelar med allting. Men efter att ha gjort det länge så, så känner man att det är, <gulat> det är ganska skönt att, och, att få jobba. Jobbar nu med att fokusera på fotbollen och, och, och gruppen runt laget och slippa allt för mycket lönadministration och försäkringskasser och migrationsverk och en massa budgetar och möter dem precis allting. Nu finns det andra, andra som är mycket bättre på det och, och som sköter det. Så det är eh, mest positivt ändå tycker jag att få på att jobba. Men fördelen med, som det var i Sirius, var att där byggde vi upp, i och med att vi började i division 1, så var det bara jag och Kim som satt mitt emot varandra utanför en handikapptoalett i en stort samlingslokal. Liksom, bytte om i varsitt dokumentskåp, hade ingenstans att vara. Så byggde vi upp en hel ledarstab och, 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 och laget vartefter, efter att alla blev väldigt samkörda. Det var skillnad man kom in i Djurgården här, helt plötsligt kommer man in rätt utifrån och måste lära känna en hel klubb. Så, så att, det var ju en utmaning och intressant och spännande. Och det tycker vi har fått ihop det. Börja lära känna klubben bättre och bättre. Även om det finns många, många, många saker fortfarande som, som man inte har helt koll på hur det funkar runt om. Så framförallt lite längre ifrån laget. Mm. och få en ledarstab att funka ihop som vi tycker att den ska fungera. Så att, uh, utmaning och... Uh, men uh, ro roligare, roligare. Uh, men jag ska inte säga att... Uh, hade jag inte haft de här åren i Djurgården så kanske det hade varit tvärtom. Om du förstår vad jag menar. Att, uh, eller om jag inte hade haft åren i Sirius. Att man, vill, man vill testa bägge delar. Mm. Och nu har jag gjort det i sju år så är det ganska skönt att få en annan utmaning där man mer kan fokusera på fotbollsbiten. När du säger att det kanske är svårt att förstå saker som är längre från fotbollsplanen, ja. vad tänker du på då? Nej, men det var så mycket folk i och kring Djurgården. Man, ja. börjar ibland, man blandar ihop folk och ansikten mm. och, så, och, och hur saker funkar uh, runt om. Det är en stor förening och väldigt massa sektioner. Och vi har Pelle Kotschack som ger oss... Uh, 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 I kvarten kommer och berättar om olika saker. som det är olika alltså sekunder. en uh, hedersmedlem ja, som... som uh, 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 är nästan som en kuf i Han går väldigt ofta runt och berättar om Djurgårdens ja. historia och utbildar folk. Och ja, är. En väldigt härlig jättebra figur. Jättebra figur att ha i en, i en stor klubb. Så, alltså, mm. Det är väldigt bra för nya spelare och för oss som nya ledare att få liksom, en, en historia och ett sammanhang kring väldigt många saker som är självklara för folk som har varit mycket längre i föreningen. Man går runt så. som en stolt tupp. Ja, lite och så. Och fan, fantastisk. Jättebra verkligen för, för hela hela Djurgårdsfamiljen och ha, ha sådana personer. Mm. Så Verkligen uppskattat. Men då jag tänkte på det här, nu nämnde med Sirius, mm. den resan ni har gjort. Sen är det såklart många andra i Sirius som varit med och, och bidragit till den resan. Men det måste ju vara otroligt häftigt att gå från division 1 och sen bli uppe i Allsvenskan. Och ett tag så var ni ju där uppe och nosade på toppen till och med med, ja. med Sirius. Um, det måste vara en ganska mäktig känsla när man vet att vi har gått från division 1 upp till allsvenskan. Nej, man är lite för dålig på att njuta av sånt där. Ja. Man, man lever så mycket i... Ja. I varje fall det jag det. Man fokuserar så mycket på nästa, nästa träning och, och nästa mm. match och vad man ska göra härnäst. Eh, otroligt kul för så många runt om i klubben. som jag spelar i BP. när. Det var med det året som BP gick upp i Allsvenskan för första gången. Ola Dahnar, gammal BP-legend som väl drev klubben helt på egen hand i, i 30 års tid nästan. Som liksom alltid hade pratat om att BP skulle upp. Vilken glädje det var! Och likaså i Sirius. För Ett gäng spelare som vi tog över på Division 1-tiden som väl knappast trodde att de skulle vara allsvenska fotbollsspelare fem år senare. Så, och likaså folk i klubben och runt om i Sirius. Att, äh, där märkte, märker man väl mer så äh, känslan av “Wow, vi är faktiskt i Allsvenskan”. Och till och med politikerna i Uppsala började till slut, de tyckte mest vi var jobbiga, men sen när man väl spelade i Allsvenskan, helt plötsligt började till och med de inse att det där fotbollslaget med den där, framförallt Kim som <gör> var, var på dem rätt hårt, de där gnälliga rackarna i ja, fotbollslaget. De, de är ju rätt bra reklam för, för Uppsala ändå. Liksom. Det kanske inte är helt dumt att ha ett allsvenskt fotbollslag i stan. Så att, eh, mycket, mycket glädje runt om som man, som man märker. Och nu byggs det mm. ju en ny arena där, fast då, ja, nydraget, då ja, det är det ju dragit. Jättefint. Innan vi eh, blickar framåt mm. här då, eh, mot eh, kommande matcher. Det har ju varit väldigt mycket snack nu när, det har varit, när damerna har spelat VM och även då när herrarna spelade förra sommaren. Då, där VAR då uppmärksammas stort. Det finns ju sedan tidigare till exempel Serie A och La Liga och sådär. Vad är din uppfattning om VAR? Vill du se det i Allsvenskan om det finns resurser för det? Nej, jag gillar det ju inte. Jag var kluven... Eller Nej, men kluven eller försiktigt positiv till och med i början. Men mm. nu när jag har sett i... Det blir ju tveksamheten ändå. Det tar bort lite av det här... Ja. Alltså, fotboll, som liksom jag sa, att det krävs ofta misstag för att det ska bli mål i fotboll. Och liksom, det, man gör misstag i fotboll. man kommer att göra fel. Och, ja, jag tycker det är förtaligt. Men säg så här att det ja. står... Eh, ni, ni möter AIK och det är en kamp om Europaplatserna mm. i sista omgången. Nu möter ni inte AIK i sista omgången, men säg ja. att ni gör det. Mm. Det står 0-0. Och eh, Per Karlsson tar med handen i straffområdet. Yeah. Och eh, En seger där innebär oh, att, ja. att ni spelar i Europa. Och så... Eh, Döm inte domaren straff. Ja, nej, nej, jag vet. Jag vet. Men jag, jag, är, jag är nog beredd att ta det. Målkamera, ja. Där man kan få ett så här snabbt, det bara piper mm. till i örat om den är inne. Men den här, ja, den här fördröjningen, att spelare inte får jubla när det blir mål. Det naturliga, du är ju mål, du tittar ut mot linjeman, flaggan är nere och så kan du springa och jubla. Mm. Här blir det liksom det där halvdana jublet för man ska vänta på att domaren ska kolla, kolla tv-bilderna. Nej, det, det lät bättre och kändes bättre på förhand än vad jag tycker att det har blivit i verkligheten. Även om, såklart, det, det som du säger, det kommer bli situationer som, som debatteras i efterhand. Men det tror jag att det blir ändå. Så jag inte tyckt att Jag gillar det inte faktiskt. Nej. Eh, jag vet också apropå regler att eh, man diskuterar ju alltid olika regler. Handsregeln mm. har varit mycket diskussion om. Dels i damernas eh, VM och även här i mm. Allsvenskan. Ah. Eh, och, och men jag vet att jag, jag pratade med dig på upptagstreffen att det här med, med offside-regeln. Och det såg vi ju ett exempel av när... Var det när Sverige mötte Kanada eller USA nu i eh, VM? Jag blandar, kanske ihop, mm. jag blandar ihop matcherna mm. lite. Men, men där det är att eh, det, det blir inte offside om den försvarande spelaren touchar bollen. Ja, men det skulle man ju inte göra då om inte det inte vore för att motståndaren kommer där och står. Man mm. vågar ju inte ta risken Nej. att släppa för att jag vet att domaren tar en offside. Mm. Det kan jag också hålla med om. Det är ju en lite konstig regel. Den är konstig, eller hur? Det borde man ju... Ja, jag känna. tycker den är, den är skum faktiskt. Vad säger de om handsregeln då? För att jag vet att i La Liga så för några säsonger sedan. Ja. Då körde man ju... Ta den på handen så är det hands. Men då stod ju Cristiano Ronaldo och bara prickade Precis, ja, den är... Ja, den, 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 jag tycker största problemet med handsregeln är att nästan ingen verkar veta hur den egentligen funkar. Ja. Det tycker jag är det största problemet faktiskt. Jag tycker den är... Det, det har nästan bara blivit... Tvetydiga, tvetydiga ja. ju mer arbete man lägger ner på den. Så att, nej, jag, jag har full respekt för att domarna har ett, ett väldigt, väldigt svårt och utsatt, utsatt jobb. Mm. Så att, ja, är, är du, med handen på hjärtat, brukar du vara snäll mot domarna eller kan du stå och skrika på dem? Ja, men jag kan reagera någon gång men jag tror att de flesta domare ändå... ska säga att inte är, är en som liksom blir, går helt bananas över domarna. Jag kan bli förbannad någon gång men spontant, det som jag brukar säga till spelarna, det är helt okej okay att reagera. När man blir nedsparkad eller när man tycker domaren är fel. Men spring inte efter domaren och, och skrik Nej. åt han i 30 sekunder. Det efter, har jag så. märkt ja. och det, det har säkert ni mm. påpekat. Eh, eh, Buya tycker jag till exempel är en spelare som har utvecklats åt det bättre hållet där. För att jag kunde se honom nu i Djurgården i början. Han kunde bli vansinnig över ett inkast som går, enligt honom, då, åt fel håll. Men nu tycker jag att han, och det var ganska många situationer, och så rullade han runt lite. Och nu tycker jag att han har blivit mycket coolare. Ja, han spelade ju bara 45 minuter de första omgångarna, ja. resten av tiden sprang jag runt och gestikulerade. Så han, det går framåt, men det finns fortfarande förbättringspotential. Som hos alla människor så kan det bli bättre. Men det, Framförallt igår mot Kalmar, så, då var det några gånger jag blev riktigt impad av att han lyckades snabbt komma på sig själv med att just det, jag spelar fotboll här nu. Så att, nej, det går framåt, verkligen. Apropå spelares utveckling, eh, en spelare som var avstängd nu mot Kalmar, Jesper Karlström. Mm. Måste jag vara ärlig, nästan, jag hade nästan gett upp hoppet om honom inför den här säsongen. Men wow vilken utveckling! Va, vad är det som har hänt med, med Jesper Karlström? För han har ju verkligen blivit en viktig spelare. Ja, det, är, det är en jättebra fotbollsspelare. Eh, och det visste vi ju på förhand. Däremot varför, han ja, hade haft det lite tyngre i Djurgården något år, det, det vet ju inte riktigt vi, men vi har ju sett han sedan han var liten när jag spelade BP, att det är en bra spelare. Sättet som vi vill spela fotboll passar honom bra, plus att han mår må bra. Må bra som människa och verkar trivas bra med, med livet och lättare att och, och prestera. Och var bra förberedd när vi kom i januari. Eh, och jag att han är den som Mackan såklart, men som hade spelat liknande kanske i Sundsvall. Men även Jesper fattade väldigt snabbt vad vi pratade om när vi snackade om passningsprinciper och speluppbyggnad och så. Elliot Tjeck också, men han hade vi haft tidigare och visste att han redan hade var jätteviktig i början för att liksom få, få andra att se vad det var vi, vi ville åt. Så att, nej, ingen överraskning för mig att Jesper har varit bra. Det är en jättebra fotbollsspelare. Mm. Han har ju utgående kontrakt. Efter säsongen tar det, tar det slut. Tjatar är på busset. Förläng nu med Jesper? Ja, det är klart att vi vill att Jesper förlänger. Så. Ja. Eh, det är, han är fortfarande ung och har väldigt många, många bra och framför. Så vi hoppas att ett, ett par av dem... Vad säger fall, han själv då? då? Får ni bumpa upp lönen eller jag vill dra? Ja, jag vet inte. Eh, bumpa upp lönen får man väl oftast göra om man ska förlänga. så. Ja. så men, eh, Eh, jag vet att Jeppe trivs jättebra i, i Djurgården så att, eh, det finns väl hopp om att, om att han kan, kan bli kvar i Djurgården. Men vi får se. Mm. Härligt, vi ska titta lite snabbt mm. bara på kommande omgång. Eh, och för er som lyssnar då så kan vi berätta att det är alltså Göteborg mot Sundsvall, Sirius Östersund, Kalmar FF, AIK, Malmö, Örebro, IFK Norrköping mot Häcken, Hammarby mm. möter Falkenberg, Djurgården då ställs mot eh, AFC på, på bortaplan. Och Elfsborg tar emot Helsingborg. Match mot AFC, så där. det är ju en match som eh, nog de flesta förväntar sig att Djurgården ska vinna. Ja, vi förväntar oss att vi ska göra en bra prestation och som jag sa tidigare, då gör man bra prestationer så... Den enskilda matchen, det är inte så lätt. Det kan hända vad som helst, men eh, vi ska göra en bra prestation och försöka vinna den matchen. Det, vi var ju förlorare där i genrepet inför, inför allsvenska starten, så att... Eh, det ska vi, de misstag som vi gjorde den gången ska vi definitivt undvika och göra den här gången. Vi ska vara betydligt mycket, mycket vassare. Mm. Vilket skulle du säga, är Malmö den, alltså i, i de matcher, är, är det liksom den tuffaste motståndaren ser du? Eller vilket, finns det något lag där annars som du tycker är lite extra jobbigt som kanske man normalt utifrån inte tänker på? Mm. Matcher lever ju lite ofta sina egna liv och mål påverkar ju matcher väldigt mycket. Så. Um, men um, nej, många, det många skulle säga många, många lag spelar ju mera varierat, men många lag har ändå ganska tydlig identitet. Det är väl någonting som jag tidigare tyckte jag saknas i svensk fotboll, att man har en tydlig identitet. Att uh, det här tror vi passar den här klubben med sin historik eller med de supportrarna. Eller att man försöker hitta en identitet, att så här, så här vill vi vara. Uh, Pottersera i Östersund det är väl det tydligaste, så, liksom, så gör någonting som ingen annan gör, eller gör det på sitt mm. eget sätt. Så liksom. uh, jag tycker annars uh, att uh, alltså, dina efterträdare, Missa och, och Henrik Rydström, gör det uh, ganska bra i Sirius. Jättebra, och det var väl jag lite det, jag skulle, det jag skulle komma in på. Att vi, jag tycker sådana lag som Sundsvall och Sirius som är väldigt, väldigt eh, passningsskickliga, skickliga i sin speluppbyggnad, är lite jobbiga för vi vill också ha bollen hela tiden, så det är frustrerande om man inte får tag i bollen. Eh, och egentligen så Uh, en period i andra halv leknas Sundsvall rullar boll på egen plan Halva och vi behöver trötta Det är svårt att få tag i bollen. Annars är det mot Sirius i sista omgången i våras. Även nu när vi spelar träningsmatch under en period av, av den matchen då vi hade svårt att få tag i bollen. För det, det gillar jag inte, det är jobbigt. <laughs> Så nej. att, nej, det är jobbigt att möta sådana lag. Men, nej, det är många lag som är, har... Har... Um, har... Um, en tydlig identitet och det, det tycker jag är lite, lite kul med allsvenskan. Att är du också som... förvånad över... Nu är och har ju Blåvitt haft några matcher där de har dippat lite. Alltså om jag tänker på, de förlorade mot Örebro innan uppehållet och nu fick de ju bara då 0-0. Men är du också förvånad över att det har gått så bra som den har gått den här säsongen? jämfört med förra. Ja, det får man väl säga att den... Den liksom förvandlingen som, som skedde ganska på kort tid. Vi sa tidigt i våras att Göteborg hade väldigt bra offensiva spelare och det har de ju verkligen utnyttjat med sitt vassa kontringsspel. så är de ju, det är fortfarande deras bästa spelare, men när de helt plötsligt började vinna så blev det som att, jag vet ju inte, jag sitter bara utifrån, det lätt att säga, men helt plötsligt känns känslan att då blev stabiliteten i övriga laget också, för innan så kändes de mycket svajigare. Visst, de hade spetsiga spelare framåt i omställningsspelet, men helt plötsligt så blev de, kändes de stabila det igenom. Så att, nej, den, den förvandlingen kom väldigt fort. Att de var så dåliga som alla sa innan, det, det kanske var att ta i, men väldigt snabb förvandling måste jag säga. Det blir kul att se vart de, vart de tar det vidare, för nu antar jag att de inte kommer lika lätt få, få kontra sönder motståndare. Så att de kommer få tvingas göra även mål på, på andra sätt. Om vi, vi blickar framåt då. Så vad, vad tänker du att ni i Djurgården, har det gått väldigt bra så här långt. Men vad behöver ni utveckla? Jag tänker att det, var, det var också <kör> Ni har ju tvingats rotera en del i, i backlinjen för det har varit ganska my oh. mycket skador. Oh. Mm. Och, jag vet att ni har fått frågan om det tidigare, men ni hade ju rätt mycket skador även när ni tränade Sirius. och Det kanske var andra anledningar än det, men och så fortsatte så man de här muskelskadorna. Har ni sett att det är samband? Tränar ni för hårt eller kör ni ja, sönder vi, vi, vi gillar ju att träna hårt, definitivt. Mm. Du blir inte bättre om du inte tränar hårt. Jag uh, hörde en intervju med Robin Quaison. Han pratade om skillnaderna mot... Uh, det var i Palermo i Italien där de bara hade taktisk träning och så ut och spela matcherna. Mm. Till skillnad från man kom till Tyskland och stenårt stenhårt hela tiden. Ja. Och att, ja, men det har, och, och, tycker jag man, ganska om man har ganska ofta, att rätt svenska mycket spelare blir <laughs> nästan chockade ja. när de kommer utomlands. Ja. Ja, I början så orkar de inte. Nej, men det är ju i olika, olika, olika klubbar och olika länder såklart. Men ja. i Tyskland så tränar de ju rätt hårt och som Quaison sa, det ja, har ju blivit rätt mycket bättre sen jag kom hit också. Så. Men, och, men där är ju alltid en, en gränsdragning. Men jag känner att vi har haft någon, någon uh, muskelbristning för mycket och sen fick Aslak och Tjeck eh, problem med vaden samtidigt. Sådär. Och och när vi börjat underlag i våras, när vi började träna på konstgräs. Men det är också två skador. Är det, kan du, liksom, hur mycket underlag behöver man? Det kan nog vara så att man behöver lite mer underlag innan man skyller det på konstgräsplanen för att vi bytte underlag. Så. Men, eh, eh, annars så är den största skillnaden, eller problemet för oss, var ju alla sjukdomar och det gjorde ju som jag sa tidigare, att då tvingas du spela någon spelare som har varit sjuk eller skadad lite tidigare för att du har fem spelare som ligger hemma i influensa helt plötsligt. Så här. Så att jag tror att det är det ena är det andra. Men vi vill, inte, vi vill inte ha så mycket skador. Att vi hade mycket i Sirius tror jag beror lite mer på att vi fick köra med lite krockskadat gods där. Mm. <laughs> lite, lite många spelare som hade skadehistorik. Ja. Så. Men, Nej, vi gillar att träna hårt. Right? Det är självklart. Och det, det är en grej att klara av att ligga på gränsen. Mm. Mm. Definitivt. Vad känner du att ni behöver utveckla i, i spelet? Och finns det någonting att där behöver behöver bli lite vassare om vi ska orka med i toppen? Mm. <clears throat> um. Ja... I, ingen enskild, jag har tyckt hela tiden, ganska länge, att från, från början så att ja, men speluppbyggnaden började sitta ganska bra och så här, att det saknades lite i så där genombrottsfasen och så, här, men... Vi har ändå gjort helt okej okay med mål. Så Vi klarar av att göra mål ändå, så att, men det är klart att vi vill gärna bli bättre i den beslutsfattningen. Känner att vi fortfarande lite för ofta går på genombrott i lite fel läge. Lite för... Tidigt ofta, eller kanske lite för sent. Antingen ska man gå direkt i någon sorts halvomställning eller heller lite mera tålamod så att man inte har de där halvlånga anfallen utan lite mera känsla för att mot sådana blixtsnabbt när man vinner bollen eller vänta kanske en spelvändning till för att få motståndaren ännu mer i obalans. Den, den rytmkänslan är väl det som är absolut svårast för att det krävs att det är nästan elva spelare har samma känsla för att nu ska det ske. Så att det är väl, det är väl en, en faktor som förhoppningsvis kommer bli bättre för varje vecka som går men där man känner att det finns mer att ta av. Definitivt. Thomas Laglev, stort tack för att du kom hit och lycka till med säsongen i Djurgården. Och vi säger tack till alla som har lyssnat och tittat. Nästa vecka så är vi tillbaka med lite fler i panelen tror jag. Och då kommer vi precis som vanligt prata mycket mer om de andra lagen i Allsvenskan, men även Djurgården också såklart. Tack till alla som har lyssnat och tittat. Vi hörs nästa vecka.